Alltså jag säger loll, säger jag. Jag har t-shirtar till både vardags och till fest. Och det är helt okej. Nej, det är inte helt okej. Du kan inte ha t-shirt till fest. Jo, en långärmad t-shirt, lite längre, tajt. Det är riktigt snyggt, ovanpå, måste jag säga. Då blir man ju MC-Knutte som ska gå på bal igen. Ja, jag kommer ihåg när du var i min garderob. Vad har du gjort av alla laxskor förresten? Har du med dig dem nu när du ska designa kollektionen? Ska du designa utifrån dina laxskor nu eller? Vad är det för fel på laxskor helt plötsligt? Ja, men inget fel på laxskor i sig, men du måste ju tänka lite större här nu än att kollektionen ska se ut som din trötta garderob. Vi har ju ett unikt tillfälle här nu att göra någonting som verkligen sätter prägel. Vi kan göra ett par badshorts också. Men vi kanske kan göra ett par badshorts, men du måste tänka större än så. Vi ska alltså gå in och göra okonstruerade kavajer med utanpåliggande fickor, breda slag, byxor med hög midja, frontväck och 5 cm slag och snedställd knäppning. Vad den tror du är kund? Tror du att Edvard Blom är kund? Är det honom vi ska fokusera på? Eller är det gemene man? Där har du ett intellekt. Det är ju inte dumt. Och... vadå, du likställer alltså klädval med intellekt? Kanske internt eller inofficiellt så gör väl det. Men inte officiellt. Så här. Men okej, nu... så du menar att jag har rätt så låg IQ? För att jag klär mig i t-shirt? Nej, du har absolut inte låg IQ. Men du har inget kläd-IQ. Du har ingen stil. Jag är ledsen, men jag tycker på riktigt inte att jag du har någon. Jag trodde vi hade kommit överens om att det var okej att tycka olika i klädväg. Ja, men du tycker ju ingenting. Du bara tar ju på dig det som ligger framme. Det gör jag väl för som fan inte. Någon som har lagt fram någonting till dig så bara slänger du på dig det. Nej, jag har ingen sån. Det är jag har ingen sån 24/7 stylist. Ja, men det har du väl typ. Jag är ju stylist halva tiden i programmet ju. Det är du ju så fan heller. Ja, men du har ju ingen aning, för du jobbar ju inte någonting med förproduktionen. Det är ju jag tillsammans med Mari, vår stylist. Det är vi som sätter alla dina outfits. Jag sitter och går igenom vad som passar. Ja, och det är därför jag får sitta här i en tröja och jeans varenda gång. Och det där har inte jag valt i sig. Det är så vansinnigt tråkigt. Ge mig en t-shirt i alla fall. Nej, men vadå? Du måste ju fatta att hade jag fått bestämma fullt ut så hade du sett ut som jag. Och folk hade älskat det. Jag tror inte folk hade älskat det. Alltså jag såg ut som du en gång i tiden. Nej, vänta lite här nu. Du kan inte likställa din allsångsperiod med hur jag ser ut nu. Du ser ut som en liten körgosse som inte hade en egen vilja. Det är precis så du ser ut. Varför tror du att alla daltar med dig hela tiden? Varför tror du att alla tar en mammaroll så fort du går kliver in i rummet? För att jag är väldigt hjärtlig. Nej, jo, det är för att du ser totalt hjälplös ut. Wow, alltså nu blir jag typ lite sned på riktigt. Det handlar väl inte om mitt utseende, det handlar väl om att jag sätter mig Nej, så... Nej, det handlar om ditt klädintellekt. Nej, det handlar om att jag har en inkännande förmåga. Jag kommer in i ett rum och tar in en stämning. Och sen så är jag väldigt inbjudande och invallande och får alla att känna sig varma och hjärtliga. Vad skrattar du åt? Ja, men det... Fråga min mamma vad hon tycker om det här. Precis. Ja, men fråga pappa också, ja, men då. Det är ju ingen som någonsin har vågat vara ärlig med dig. Din mamma har ju alltid sagt och att du menar att du det är någon... oerhört independent och stark herre. Är du ju inte. Wow, vänta lite här. Du menar... Du tror ju att livet är ett bananskal. Det är bara hopp och lek hela tiden och alla är vänner med alla. Så är ju inte livet. Du är som tiger i Nalle Puh. Wow. Du är som Grinchen på julafton eller Ior i Nalle Puh. Och för övrigt, det är väl för fan ingen som någonsin har sagt sanningen till dig. Du menar att folk inte tar i dig med så här vita silkesvantar. Ingen vågar ju ens säga till dig att du är 78 minuter försenad på sätt liksom. Nej. Det är du sminkas. Men jag är ju i alla fall medveten om att jag är 78 minuter försenad. Men du ber ju alla om ursäkt. Jo, ja. Förlåt att jag är sen. Förlåt att jag är... Det är ju typ en Don Draper-ursäkt i Mad Men. Det är ingen ursäkt. Du gillar ju Mad Men. Men Don är en gris. När du ber om ursäkt... Alltså det du är ute efter din ursäkt... Det är ju få andras acceptans. Du måste ju se på dem... Att de har bejakat det du säger. Det gör inte du. Jo. Nej. Jag är oerhört inkännande. Du ber alltid om ursäkt för din egen skull. Jag ber om ursäkt för andras skull. Nej, det gör du inte. Det gör jag väl. Okej, okay. Det är inte helt altruistiska motiv. Jag gör det lite av egoistiska skäl, för att annars får jag dåligt samvete. Men ofta också för att jag tycker på riktigt att jag gjort fel. Men det tycker jag med. Nej, men du tycker... Men varför gör du det varje morgon då? För att jag är morgontrött. Men till exempel idag, varför ska jag... Varför sätter man en starttid klockan 06.00 på morgonen då? Det kan du fråga Thomas Assis om, det är han som har gjort budgeten.